Så, tjenop och välkomna till en ny video på min kanal. Och idag, som ni ser på skärmen, så är det lite Euro Truck Simulator 2 som vi kör idag. Jag tänker att vi kommer köra några leveranser idag, eller nej, vi ska köra en leverans idag. Så glöm inte att gilla videon, kommentera något i beskrivningen och prenumerera på kanalen. Så, kör vi igång med videon. Vi kan börja med att hitta ett jobb, tycker man på arbetsmarknaden. Och sen går man till godsmarknaden och sen trycker man på Hannover där jag är. Och sen så hittar vi ett jobb här. Jag vill inte ha ett långt jobb idag för att jag känner inte för att också långt idag. Men den här känns väl ändå ganska stabil, så den kör vi på. 500 meter, det är inte så långt egentligen. Så vi kan bara börja med, först måste vi växla upp. Och vi tar en klunk Pepsi. Då kör vi igång. Den är precis här, just det. Jag har sänkt ljudet ganska mycket, tror jag, på spelet. För att förra gången när jag spelade så var det väldigt högt ljud, så jag sänkte väldigt mycket nu. Jag hoppas det är bra. Där har vi den. Går vi in där bara. Och trycker där, och sen trycker vi där. Boom. Och så går vi och hämtar, eller går hämtar. Vi ska se om vi kan. Ah, här ser vi ingenting. Vi ser i fri basspelning ganska bra. Det är så bra. Dra den. Ska se. Förlåt för jag har varit ganska inaktiv, men jag kommer börja lägga upp igen, tror jag. Ganska mycket. Så, då har vi släppt på. Då sätter vi bara, eller ja, släpet på hade vi inte med. Nu börjar vi vår resa, oj. Börjar vi resan mot Stuttgart i Tyskland. Ska vi se, kommer det någon? Vi ska i alla fall höger här. Jag tror jag ska spara till en ny lastbil faktiskt. Nej, vad ska jag göra åt saken? Jag hinner inte reagera där. Idag tänkte jag också ställa en fråga till er. Jag har köpt nyligen ett spel som heter My Summer Car. Och det går ut på att typ överleva plus om man typ... Det är lite konstigt i Finland 1995, och det är typ det är ganska liksom... Balt, liksom, det är ganska coolt. Så om ni vill se en let's play på det, då kommer jag inte börja om, då kommer jag köra på den, och jag har inte kommit jättelång på den liksom. Så får ni gärna kommentera, ni kan ju kolla på YouTube om ni ser kolla på någon YouTube-video, så kanske kan ni ju se lite på hur spelet är. Och så kan ni gärna kommentera om ni vill se en let's play på det. För jag tycker det är ganska kul. Och förhoppningsvis så tycker ni också att det ser kul ut, så om ni kan gärna kommentera det om ni vill se en let's play på det. Nu måste vi stanna vid nästa tankställe, för jag måste både tanka och jag tror jag måste tanka och sen sova också. Och fortsätta. Där fick vi betala våra pengar också, 100 000. Vi skiter ju i tanken, tycker jag. Det kommer räcka, tror jag. Ja, då är vi typ framme nu. Det har varit en rolig resa att köra. Det var roligt att köra. Inte krockat någon gång faktiskt. Det enda jag har gjort är att kört mot rött en gång. Men det var allt. Annars har jag betett mig bra. Följt de flesta reglerna. Får typ i rött nu också. Ja, visst det. Innan jag... Jösses, det kan ha varit farligt. Det är att jag kör mot röttar också. Oj, nej. Så.
se också. Det blir grönt, det kan man inte byta när man är inne. Så. Ska jag köra vänster så att den där spänker jag kan. Nej, jag kan inte komma igenom det alltså. Det här blir svårt. Vi dashar här. Vi skiter i det här. Vi är klara med videon. Eller ja, vi är klara med den här, här jobbet. Vi fick 156 000, vi fick 56 000 kronor profit. Så tack för att ni gillar videon. Tack för att ni kollar på videon. Ja, tack för att ni kollade på videon. Ge ni en tumme upp. Som sagt, prenumerera på kanalen. Och så följ med på Instagram och Snapchat. Jag tror jag heter på båda Isak_Forsjö. Eller så heter jag Isak. Tror jag heter Isak_Forsjö på både Snapchat och Instagram. Annars är det Isak.Forsjö. Eller ja, på någon. Men jag tror det är. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.